Oj, vilken hemsk passning han gör där, Anders Svensson. Viktor Sköld! Och en jätteräddning utav Kevin Storelligård. Ja, men där måste ju bollen sitta om Åtvidaberg ska ha någon chans att göra mål. Det är ett jätteläge och en jätteblunder utav den landslagsmeriterade 352 allsvenska matcher Anders Svensson, som slår bollen rakt i gapet på Viktor Sköld.